på 40-årskalas. Och vi har en väldigt speciell 40-åring att fira här ikväll. Vi har Luleå Hockeyförening. Och hörni, för att fira alla lagen som vi har haft här, som har representerat Luleå Hockey, har vi alla kaptenerna här. Fantastiskt, vilket gäng! Köler, Bulla, Emma, Jenny, Roger. Helt otroligt. År av kämpande i grusspåret med skivstången och på isen. Men också 40 år av spänning, måljubel och segrar. Tillsammans har vi utmanat de bästa i Sverige och i Europa. Och hörni, vi har vunnit. Tillsammans, fans, sponsorer, spelare, ledare, ideella. Alla vi tillsammans ska självklart göra det igen. Skapa nyande, vinnande känslor tillsammans. Och hörni, nu kommer sanningens minut. Vi ska våga oss på ett fyrfaldigt leve för jubilaren. Är ni med? Hela hallen nu, ett fyrfaldigt leve för Luleå Hockey. Det leve, hipp hipp! Hurra! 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 Luleå Hockey, 40 år!